Tjena! Här framför mig så har vi en västafrikansk gaboonhuggorm. Och det här är den ormen som har en av världens snabbaste hugg när den väl hugger. Och den kan få uppemot 5 cm långa tänder. Och den kan bli 1,5 meter lång. I vissa fall faktiskt större. Den kommer då från västra Afrika och är en väldigt fin orm. Och det här är ingenting man vill bli biten av, för den har också extremt stora giftkörtlar. När den då har så stora giftkörtlar så kan den alltså då också producera väldigt mycket gift i ett bett. Vilket gör att den här ormen är väldigt farlig att bli biten av. Och en grej som är väldigt fördelaktig för den här ormen, det är att den har så extremt bra kamouflage. Tänk när den ligger bland massa löv, då är det knappt så att man skulle kunna se den. Det var allt för mig den här gången. Ha det bäst. Tja!